och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran. Johannes. Daniel. Dagens film är Halloween från 1979. Filmen i korthet handlar ju om en pojke som mördar hans syster och blir upptäckt och förs till mentalsjukhus. I vuxen ålder så lyckas han bryta sig ut. Och en efter en så dör ungdomarna i området. Är det någonting annat som ni skulle kunna vilja tillägga? Nej, det summerar väl ganska bra vad det är för någon film. Jag ska se. Tankar om filmen? Tankar om filmen säger vi. Det är en bra skräckfilm. Jag vet inte hur man ska utveckla det som. Det är en bra typ klassisk horror story. Det är liksom den verkligen så gränsar på det här liksom övernaturliga, men den känns mer liksom så här verklig, om man säger så. Mm. Och jag tror det är det som gör den så fruktansvärt bra. Det finns en hint av övernaturligt, men Ja. det mesta är bara psykologisk liksom skräck så. Sen så är det ju det att jag tycker att det är lite kul att man får inte se så mycket av hur han ser ut, utan man ser bara delar av kroppen. Ja, oftast är det bara siluetten som man ser. Ja. Han är alltid oftast på avstånd liksom. Så vet liksom man det är precis när man ska mörda någon. Och även de scenerna är ganska kort. Liksom det som går ganska fort. Jo, jag håller med. Rent filmmässigt så är det ju ett val de gör att ha en väldigt ljussättningen är ganska mörk. Och att de utnyttjar hans silhuett och men också liksom vinklarna som när han förföljer folk, att kameran ligger liksom alldeles över axeln. Ja, det är många scener man får se liksom första person också. Mm. Och det också lägger till en liksom effekt liksom att man är verkligen där. Ja. Hans närvaro där med djupa andetagen i latexmasken är ju sån här bidragande sån här obehagskänsla. Och just att han säger ingenting. Han är bara, som du säger, han bara andas liksom. Ja, han är ju som en maskin liksom. Jo, precis. Han grymtar lite grann liksom när han ska mörda folk. Ja. Vad kan vi säga om skådespelarnas insatser? Jamie Lee Curtis, hon tycker jag är riktigt bra faktiskt. Amen. Känner igen henne. Jo, jag tycker väl att hon gjorde väl bäst ifrån sig. Sen så var väl mycket av det andra klassisk B-skådespeleri liksom. Ja, Dr. Loomis är ju väldigt melodramatisk, om man säger så. Ja. Han ska övertyga polisen om att Michael är ondskan själv. Han är läkare, men han låter mer som någon religiös människa liksom. Ja, men det är väl att han har ju liksom bevakat liksom från att han har varit barn till vuxen ålder och har försökt att komma nära honom för att liksom förstå hur han är som person. Mm. Och det där är ju någonting som de också gör lite mer av i olika remakes. Att man får liksom se mer hur förfallet i Loomis uppfattning av Michael. Annars är det väl typ vilka är det fler som jag tycker har gjort ett bra jobb? Alltså jag tycker ju sheriffen där också, pappan till henne och offren, han tycker också gör ett bra jobb faktiskt. Ja, han känns naturlig på något sätt. Alltså sen att de är dumma poliser, det är typ typiskt sån här story liksom grejs, men han gör ju ett bra jobb på att spela en sån här småstads sheriff. Ja, bara liksom att han liksom de är så van vid liksom att det ska vara så lugnt liksom, det händer aldrig riktigt någonting.
Så det är liksom, det är klart att de inte drar det värsta liksom Nej, först. de kan inte alls hantera vad som pågår. Ja, och sen tänker de det är Halloween, liksom, det är någon som försöker skrämmas. Typ. Mm. Det är det. Men det låter ändå liksom lite komiskt. Ja, men de har bara liksom stjält några knivar och lite rep bara. Ja, det är väldigt komiskt, men som sagt, det... Ja. Dum småstadspolis, typ. Jo. Och just att det händer vid Halloween, då tänker man, de tänker först liksom, ja men det här är ju de skämtar, så de försöker skrämmas liksom. Det är som sagt, det är inte som att de inte tar det liksom på allvar. Det är fortfarande ett brott. Som sagt, de är ju där ändå och undersöker. Men det är väldigt komiskt, den scenen. Men jag tycker han gör ett bra jobb faktiskt. Han känns naturlig. Jo. Är det några fler skådespelare som ni tycker sticker ut? Eller är det just de och huvudskådespelarna? Alltså det är ju Tommy, den där barnen där. Som Ja. hon babysittar. Han har också ganska mycket screen time tycker jag. Och han är också väldigt naturlig av sig tycker jag. Det känns inte påtvingat någonting som han gör. Ja, det är övertygande barnskådisar om man säger så. Ja, flickan också faktiskt. Beter sig som barn. Ja, de Ja. beter sig som barn, ja. Liksom, det är inget överspelat eller någonting. Eller, och det är det man vill ha, liksom. Det ska vara naturligt. Mm. De flesta av de andra skådespelarna, förutom poliserna, tycker jag, de har vissa scener där de överspelar, känner jag. Även Jamie Lee Curtis känns som att hon överspelar ibland. Så det blir lite komiskt hur de spelar som. Deras reaktioner och sånt. Jo. Och så sen de här klassiska scenerna när de säger ja men jag kommer tillbaka snart. Och så sen så kommer de tillbaka. Det är typ en det är väl, är det en kliché som börjar precis vid den där filmen eller är det någonting som typ har funnits sedan tidigare? Det har funnits sen tidigare också, känns det som. Ja, alltså om man tittar på många scener som kommer så är det ju en film som är väldigt stilbildande. Mycket såna här små saker som man nu ser som klyschor. Alltså, det är ju liksom Halloween som har etablerat det. Om man ska gå vidare till bildkonsten då liksom. Det jag märker på den, det är ju att man märker ju att det är liksom en äldre film med tanke på att liksom färgfilmen är liksom inte riktigt lika krisp som dagens film. Men det är någonting som jag tycker är rätt nice. Det passar en skräckfilm, om man säger så. Att det är lite mer gråaktigt i färgerna. De är inte så här jättestarka. Och så bara det här när man i början, när man ser första mordscenen, att man kollar från hans ögon. Ja, första persons vy liksom. Ja, det är en väldigt liksom, effektiv grej som har... Ja, det är en ikonisk scen om man säger så. Just att du får se från mördarens synvinkel. Det ger verkligen en läskig effekt på något sätt. Sen har vi ju sagt det här om just med bildkonsten, just det här med kameravinklarna och det här. När man har det här vidvinkelperspektivet med kameran strax över Michaels axel när han förföljer folk och sådär. Att det är någonting som liksom verkligen bygger spänningen. Det är mycket också vinklar liksom där de visar alltid huset först och sen visar de olika delar av huset liksom på utsidan innan de sen går in i huset och filmar där. Mm. Det är många sådana scener och då går de liksom fram och tillbaka till olika hus och då är det liksom alltid liksom utsidan. Du kanske ser någonting från kanten av huset in i ett rum och sen får du se på insidan. Och då hoppar det alltid liksom mellan de här scener där det bara är som ett hus eller någonting eller en gata in till personerna liksom. Så det blir dialog och så inte dialog liksom. Det är också ganska snygga scener när han liksom kliver upp från marken. Fast det är väl mer liksom man kommer in på just ljuden som man gör ifrån sig. Mm. Det är väl liksom ett par scener där liksom det är typ som ett pysljud. Och liksom vet inte om hur riktigt man ska förklara liksom.
Det var väl någonting som jag märkte. Och så sen den här klassiska pianoklinkandet när han är i närheten. Ja, melodin där, ja. Den är ikoniska. Som återkommer liksom hela tiden, överallt. Och liksom de skiftar alltid mellan att den går fort och liksom ibland saktar de ner den. Den skapar verkligen liksom ett tempo i filmen med just den där melodin. Och så ibland tar de bara det här utslagen på de här bastonerna. Ja. Där det är mer liksom för att bygga upp. Och sen när det blir stressigt då kommer den där in. Ja, då är han ju väldigt nära. Och Ja. liksom, då är det liksom dags att, hur ska man säga, det är personen riktigt i fara. Det är som när han kör efter pojken där, så hör man ju melodin. Och sen när man bara kör förbi då hör man att melodin fejdar ut. Det är ganska snyggt faktiskt. Är det något mer som ni kan komma på när det kommer till ljuddesign? Inget jag kan tänka på som så, utan det tycker vi har sagt det vi behöver säga där. Ja, precis. Minns inte om vi gick förbi filmmusiken, men den var väl skriven av regissören. Ja, Precis, precis. av Carpenter. Där. Den är ju också väldigt stämningsfull. Mm. Den passar in i väldigt många av scenerna. Jo, den skapar ju pulsen i hela filmen liksom. Det är som en återkommande grej som Ja. liksom markerar. Och den skapar också liksom en bild av liksom vad det är som händer. Så den hade nog inte varit densamma utan den här melodin. De använder sig mycket av liksom dörrar som smäller igen och öppna fönster liksom, att det är vinden där. Men man hör inte vinden dock. Men man ser att Nej, det blåser. Alltså det är mycket tänkte fönster just som är det. öppet och Ja. bakdörrar som är öppet. Nu när du säger liksom att jag ska precis säga det, att det är ju, utspelar sig kring hösten och man ser hur vinden går i träden och allting. Liksom, man hör ingen vind egentligen. Nej, i många andra filmer så hör man oftast vinden. De brukar ha fokus på det. Mm. Den här hör du aldrig vinden typ. Det är mer att du hör den där melodin istället. Mm. Men du ser att det är liksom blåsigt, att det är höstväder så. Och just det är liksom alla har fönstren öppen liksom överallt och liksom. Ja, det är en liten egenhet liksom, för det utspelas ju i Illinois som har, ja vad ska man säga, klimatet är väl ungefär som Nordfrankrike. Så, men jag läste ju det att filmen spelas faktiskt in i södra Kalifornien. Så, Okej. så det kanske förklarar varför fönstren är öppen så mycket. Det var ju liksom inte bara fönstret som var öppet, utan det var ju vissa av dörrarna också typ. Jo, som sagt bakdörren där i början av filmen. Så det var helt vidöppen liksom när han gick in där, pojken. Ja. Då är frågan, vad kunde ha gjorts annorlunda? Och övriga tankar. Ja, det var väl just det här med ljudsättningen, att det saknas lite vind i det hela. Mm. Jag tror jag kunde ha bidragit till stämningen lite grann. Det tror jag också faktiskt att han kunde ha gjort. Man tog ut det ljudet totalt. Det kanske har varit att tanken att de skulle ha det, men de var inte nöjda med kvaliteten på det. Nej, precis. Det kan vara en funktion av liksom dåtidens mikrofoner och så. Mm. Jo, men det är ju också en av grejerna som jag märkte med mikrofonerna, att jag under vissa scener jag hade svårt att höra vad de sa. Och det var mycket därför jag liksom ville att jag skulle höja upp volymen lite grann. Mm, mm. Och det är väl kanske någonting som man skulle kunna gjort bättre med dagens teknik, med att man fångar upp ljudet bättre och man hör vad de säger. Det är väl det enda jag kan komma på. Okej, var det något i post-production att de inte hade det så högt på ljudnivåerna bara? När de producerar. Jo, precis. Annars så tycker jag det är rätt bra liksom. Att vad var det för budget de hade? Ja, vad stod det? 300 000 sa vi. Ja, Över $300,000, det är väl ungefär någonstans runt 3 miljoner svenska kronor. Plus minus. ja, det var ju en oberoende produktion på sin tid liksom. Så det var ju inte någon stor studio som etablerade filmen.
Utan det blev ju en succé liksom på sitt eget sätt. Det är ju lite kul. Det är någonting som man saknar i dagens tid. Mm. Var det Carpenter som skrev filmen också? Storyn? Ja, Det var det. John Carpenter och Deborah Hill. Ja just det, han skrev det tillsammans med studion där. Nej, men så lite övriga tankar. Jag tyckte det var roligt att se barnen ska sitta och titta på skräckfilmer. Och då är det The Thing. Ja, det var intressant. Gamla skräckfilmen som sen Carpenter gör en egen version av 5 år senare. Var det lite foreshadowing? Så han hade kanske redan planerat att göra ändå. Ja, vem vet. Det var kanske bara något han la in för att han gillar den gamla filmen. Ja. Så det kan det vara så liksom att eftersom att det slog igenom här och började få mer budget så liksom gjorde han mer projekt och sen bara, nej nu vill jag göra en The Thing liksom. Ja, visst. Sen är det lite trivia på det här. Det är ju att Michael Myers mask som har blivit så speciell och ikonisk ur decennierna. Det är ju helt enkelt en latexmask som ska se ut som William Shatner. Bara det att den har blivit spraymålad vit. Det var liksom en sån här lågbudgetlösning de hade i filmen för att ha liksom ett speciellt utseende på sin mördare. Väldigt effektivt. Mm. Det var ett bra val faktiskt. Mm. För det har verkligen blivit unikt just till honom liksom. Att det är Michael Myers. Jag kan inte komma på något mer. Då är ju frågan, är det något mer som du vill tillägga? Nej, jag är ganska nöjd så. Jag kan inte komma på någonting heller faktiskt. Det är Eventuellt. ganska kort faktiskt. Det Ja. känns som att det gick fruktansvärt fort. Ja, det var faktiskt någonting jag förde anteckning för att 1 timme 27 minuter, den kändes inte så lång. Alltså. Det kändes mycket kortare. Ja, men det är det jag tycker är ganska skönt med äldre filmer, att formatet var ju typ antingen någonstans runt 1,5 timme, 1,45 var väl ganska basiskt. Liksom när man tar till dagens film när vi är uppe i typ nästan 2 till 3 timmar. Och det tycker jag nästan känns lite för långt vissa gånger. Så det här det är väl kanske bara att jag tycker nästan att det är bättre. Men det är väl olika liksom från tycke till smak vad man föredrar. Men grejen just med den här Halloween, det är ju att Myers, det är han som är huvudpersonen. Det är ju inte typ Jamie Lee Curtis som är en main character om man säger så. Det är Myers som är main karaktären. Ja, man följer ju honom liksom. Ja, så det är typ nästan det är hela hans tiden. story liksom. De andra, de är ju bara bikaraktärer basically. Och det är lite intressant. Och det är ju därför man liksom alltid följer med honom i första person och över axeln och grejer så. Mm. Det känns lite unikt just liksom att de valde den vägen. Jo, precis. Vad hade vi för eventuella idéer till nästa gång? Ja, jag har ju tagit med mig en hel bunt filmer hemifrån. Bland annat Beetlejuice och From Dusk Till Dawn. Dusk to Dawn hade varit kul att se. Det var väldigt länge sedan. Och den är ju intressant för att det är 2 regissörer på den. Precis, det skulle vara en intressant sak att reflektera på. Ja, och det är lite roligt liksom att de har gjort så. Och så märker man ju i filmen liksom när de ändrar stil. Så ja, den skulle vara intressant att se. Jo. Vad säger vi om det? Ja, vi får se hur vi gör. Jajamän. Men då får jag önska er hej och gör för den här gången. Ja. Tack för oss. Hej.